Steve Dogg är jag stark. Det är luft idag, då är jag bra. Jag har först framåt av kraftig. Steve Dogg är jag stark. Det är luft idag, då är jag bra. Jag har tro på mig själv på din sida. Jag har väntat så länge på jag hösten är bra. Och det är skönt att den äntligen kommer. Väntat så länge på jag hösten är bra. Den ger lust när den kommer. Jag ser blåsarna slut. Jag ser solen i stan. Jag ser framåt mot härliga tider. Hälsar vi lagen in på plan, Hammarby Futsal och FC Kalmar. FC Kalmar ställer upp med följande lag. Nummer 12 Simon Roma, nummer 1 Abdullah Ganon, nummer 6 Peyman Alkoyun, nummer 7 Kamaran Delashaw, nummer 8 Josel Antonio Medivislav, nummer 9 Henrik Clara Rodriguez, nummer 10 Habibullah Askar, nummer 11 Borana Prince, nummer 14 Asa Deliassi, nummer 30 Alachi Sosse, nummer 18 Selim Redzepowski och nummer 99 Armen Mamotai. Hammarby ställer upp med följande lag. Lagkapten nummer 10 Liridor Makali. I mål nummer 1 Torga Ramshi och nummer 3 Erik Linder. Nummer 6, Omar Gashem. Nummer 7, Amin Mosadi. Nummer 8, Sami Ibrahim. Nummer 9, Adnan Chirag. Nummer 10, 11, Peyman Palivan. Nummer 13, Alan Arslan. Nummer 18, Ahmed Rashid. Nummer 20, Alexander Brown. Och nummer 91, Daniel Nicola. Hammarby tränas av Daniel Blanco. De tre domarna vi har i denna match är då Ögus Atsingus, Stefan Andrade och Benin Turan. Välkomna en gång.